pratade med, tack för att jag pratade. Det var bra vi har fått. Hon är rist och tillbaka in på några kvar. Nej, men. Får du ha pratat? Det är inte ett pratat. Det är skit i bok. Tjena kamera, eh? Ja, topp, eh?
söyle. Görüş şu. Ha? Doğal Döndaş Boyra. Okej, lik vi dolkan nu. Ja, på dolkan nu faktiskt. Och du? Och då ser du över färgen. Ha? Ser du över färgen? Med efteren, jag kan inte bo i. Ja, vi får äta kärs vid två kärs vid och springa runt och äta splut. Kom igen! Jag kommer. Okej, nu har jag lagt.